Meow. Hey, I'm back. Det är ju så att jag är ju då arbetssökande. När man är arbetssökande så får man vara med om en hel del grejer. Då menar inte jag att man får gå upp när man vill på morgonen och spela Candy Crush hela dagen. Och gå förbi sin mamma jättelångt så att hon blir skitsur och inte vill veta av ens dotter längre. Jag menar mer i själva arbetssökande. Till exempel arbetsintervjuer. Jag minns min absolut första arbetsintervju. Då var jag 16 år och skulle gå på intervju för en stor restaurangkedja. Och jag säger så här, jag var supernervös. Och det var så konstigt för att det var som att jag hamnade i någon sorts dimma. Där jag varken såg, hörde eller kunde prata. Jag var liksom döv, stum och blind på en och samma gång. Och det var skitjobbigt. Det var ingen fel på hon som intervjuade mig. Men jag var ju helt puckad. Okej, okay, here we go. Ja, då ska vi se här. Se? Jag ser ingenting. Glöm inte att le. Tänk positivt, var glad och nicka instämmande. Jag hör allt du säger. Var glad? Inte för glad. Normal, fast ändå glad. Nu, så ja. Shit, jag hör inte vad hon säger. Vad ska jag göra? Och nej, hon tittar på mig. Le! Så, där. Jag hör inte vad hon säger. Hallå? Hallå, hallå. Oh shit, hur sitter jag egentligen? Ser ändå avslappnad ut, men... Gud, vad är det hon säger? Du är ful och jag gillar inte dig. Oh, torr i munnen, torra läppar. Jag måste ha lite vatten tror jag. Vatten, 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 vatten. Dricka, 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 törstig. Sitta och prata med mig. Va? Ja. Jag fick inte det jobbet. Sen... Så kan man ju vara med om de här... intervjuerna som... Man bara vill gå därifrån. För att den som intervjuar... Är helt konstig. Ja, sätter vi igång då. Vad ska jag fråga först? Vad vet du om företaget? Ja, jag vet att ni öppnade 1988. Att ni har 137 butiker i hela världen. Och så vet jag... Har läst på det på internet eller? Ja, det är väldigt viktigt att man... Att man är påläst innan man kommer hit. Ja, berätta lite om dig själv då, Angelica. Ja, jag är utbildad vid Stockholms gymnasium. En treårig gymnasieutbildning. Och jag har jobbat inom vården, restaurang och lager då. Så jag har ganska breda erfarenheter och kunskaper. Annars skulle jag säga att jag är väldigt lättsam som person. Och jag har fötterna på jorden helt enkelt. Är det någonting mer du vill veta, eller? Ja, vad gör du på fritiden? Ja, då umgås jag mycket med vänner, familj och jag... Har du några frågor? Ja, jag har en väldigt intressant fråga jag vill ställa. Första var, varför hälsade inte ni på mig när jag kom hit? Det andra, varför var ni typ en halvtimme sen? Och för tredje, har ni aldrig gjort en arbetsintervju för? Fast det man egentligen säger är... Nej, allt känns solklart. Ja. Yeah. Bra. Då hörs vi.
Jag fick inte det jobbet. Och sen så finns det ju de här intervjuerna som går så himla bra. Och man bara känner att fan vad bra jag är. Och det känns liksom som att man, ja, man pratar med sin kompis. Välkommen, då ska vi se här. Du kan ju börja med att ta fram glasen! Nu kör vi! Det var så sjukt! Du vet, jag hade ju ingen aning om det. Jag bara, va? Skämtar du eller? Och jag bara, vadå? Vad är det på mig då? Och gud, vad kul! Du vet, det där grejer jag är så kompisvän liksom. Jag har ingen kompis. Jag fattar inte. Det är ju faktiskt. Men det är helt galant. Gud, vad kul! Jag fick inte det jobbet heller. Så man börjar ju undra lite. Om jag inte får jobbet när det går dåligt och jag får inte jobbet när det går bra, hur får man då ett jobb? Via kontakter. Men jag har ju inga vänner. Ja, vad ska man göra? Det är bara att fortsätta kämpa, men jag lovar dig. Snart är jag där. Och då kommer min mamma bli väldigt glad för att då kommer hon kanske gå om mig i Candy Crush. Vi får väl se. Hello! Jag skojar bara.